Hej och välkommen till labbet. Mitt namn är Björn Falkvik och det här är en preliminär intro-uppvärmning inför den workshopen som vi ska ha nu på fredag i webbinarie eller livesändningar produktion. Kort och gott, jag är min egen bildproducent och presentatör i det här fallet. Så att, om jag verkar lite så här, jag flackar med blicken, så beror det på att jag har liksom min sändningsdator precis under kameran. Så, och vi kommer komma till det, varför det är en viktig grej att hålla blicken. Men först, det här är agendan. Vi ska börja med att prata presentationsformat. Och det här är väldigt basic. Men hur kan vi optimera presentationerna för webben? Och framförallt då för livestreaming i förhållande till ja, vad som särskiljer sig när man kanske är på en, håller ett vanligt seminarium. Andra punkten är starten, längden, slutet. Och det är lite grann om upplägget för en sändning och hur man kan vrida ut så mycket som möjligt ur den sändningen. Och några hållpunkter som är värda att tänka på. Sen tredje och sista punkten är ögon och lekamen. Och det är egentligen kort och gott, hur är jag framför scenen? Eller hur är jag framför kameran i förhållande till traditionell presentationsteknik? Så. Låt oss hoppa rakt in i vad är det viktiga med en presentation och då en presentation för livesändningar som den här. Så det är kort och gott 16:9 eller 16:10 finns det i vissa presentationsprogram. Det är vad vi kallar widescreen. Och det här är viktigt eftersom vi sänder i 16:9. Alla sändningsplattformar utom Instagram video är 16:9 i förhållandet. Så vi vill ju ha så mycket nytta av det skärmkapitalet. Svart botten med vit text, precis som jag har i min presentation här, det är inte en estetisk fråga. Det är en fråga om tillgänglighet och läsbarhet. Och att vi inte ska trötta ut våra tittares ögon i onödan. Väldigt enkelt. Stor text, tydliga rubriker, undvik löptext. Och det kommer ju av att 80% av allt internetande idag är på mobila devices. Det är väldigt små skärmar. Så vi vill ju ändå tillgodose våra tittares liksom, basala behov. Sen är den här en använd absolut inte PowerPoint-mallar. Sky dem som pesten och vi kommer komma tillbaka till varför det är, kan bli ett stort problem i vissa sammanhang. Men mer om det sen. Låt oss börja med det här med 16:9. Och bara så att ni får en uppfattning om varför det är viktigt. Så det blåa fältet här är 16:10. Eftersom skärmar, datorskärmar och presentationsskärmar är inte riktigt 16:9. De är lite högre än en traditionell tv. Det gör att till exempel PowerPoint har en förkärlek och vill göra 1920x1300 pixlar. Väldigt många är kvar i det här röda fältet som ni ser, 4:3. Och det är ju väldigt uråldrigt. Alltså, när såg du senast en tjock-tv? Jag vet, det finns vissa ställen som inte uppdaterar sina skärmar och sådana saker så ofta. Men projektionsytor, skärmar, sånt som man kan använda i många sammanhang där det är liksom tänkbart att det inte är en landstingsdators någon arbetsplats inlåst i en skubb längst bak, utan det är faktiskt en ganska prominent yta. Då är det väldigt, väldigt synt med 4:3-skärmar. 16:9 är liksom normen. Så när du ska göra din presentation, se till att du väljer 16:9. Det här är viktigt. Varför? Ja, två anledningar. Alltså ur ditt perspektiv som presentatör. Först och främst är ju det här att ja, men när du har den där 4:3-bilden så kommer din dator eller vad det nu är för presentationskälla att sträcka ut den för att maximera exponeringsytan. Det gör att den tar den här förhållandevis lilla signalen och stretchar ut den. Och då får du just det här att ja, men till exempel bilder och texter kan se liksom kantiga ut eller de kan bli, liksom få, du kan se liksom hur bilden bryts samman just för att du har sträckt upp den till nästan dubbla storleken. Sen är ju det här med skärmyta, ja, men det är ju faktiskt, det är ju real estate. Det är ju liksom så här, har du tillgång till skärmyta så kan vi för fan använda den så att vi slipper de där sorgkanterna till höger. Och det syns, man ser ju direkt att det där är ju någonting trasigt. Det är ju bara svart där. Dött utrymme. Det är ju bara dålig formgivning. Så
stretchingen och liksom real estate är väl de två argumenten som är för dig som presentatör. Varför det är viktigt? Och där tryckte jag på fel knapp. Jag skulle trycka på den här knappen och så skulle vi gå in vidare och prata det här med svartbotten. Så, haha! Det är inte en fråga om när man fuckar upp, utan det är hur man hanterar när man gör det. Inte om man fuckar upp, utan när man gör det. Anyhow, svartbotten med vit text. Tittar man på alla de större, liksom så här, större företag och kända representatörer så är det alltid mörk botten med vit text. Och det här kommer av egentligen att våra ögon är sen vi sprang in där på steppen och jagade antiloper. Så är våra ögon är tränade på att alltid söka sig till det ljusaste i bilden först. Och sen börjar vi titta i de mörkare partierna. Men det här är också en bekvämlighetsaspekt. Alltså, eftersom våra ögon söker sig till det ljusaste i bilden och sen börjar vi analysera. Så det blir ju liksom så här, varför ska vi först titta på bakgrunden när vi vill ju söka till. Så en stor rubrik i vit text fångar ögonen mycket, mycket snabbare. Och eftersom vi styr bakgrunden i det här fallet så kan ju den vara icke-utrymme. Dessutom, har du varit på den här konferensen när man sitter i ett helt mörkt nedsläckt rum och sitter man där i 8 timmar och så kommer man ut i det här loja, mörka konferensljuset. Och man har liksom inte gjort någonting på hela dagen, men ändå så känner man sig så otroligt trött i huvudet. Och det är oftast träningsverk. Just för att ögonen måste jobba så aktivt med att trycka ihop din pupill. Och därmed, men så ska du ändå titta på någonting som är mörkt. Och så har ögonen bländat ner. Det är jobbigt i längden. Så vänd på ekvationen istället. Gör det lättare för tittaren. Och samma sak här. Det blir mer pop i bilden. Så att det kommunikativt och pedagogiskt blir mer lättläst, framkomligt och så vidare och så vidare. Men om vi vänder på ekvationen då. Vi bara vit botten, svart text. Det är ju så vi alltid har gjort. Det var bättre förr. Ja, nej. Men det här är ju en kvarleva sedan tryckpressarnas tid. Liksom. Att vi sparar på trycksvärtan. Det där vita, för folk som har till exempel synnedsättningar så är det mycket, mycket svårare att läsa svart text på vit botten. Om det inte är på papper. För då gäller det omvända, för då kommer inte ljuset bakifrån. Då kommer ju ljuset, inte från sidan utan rummet. Och vilket gör att det är mycket lättare för dina ögon att blända till den ljusstyrkan som du har i det rummet du är. Så undvik det här med vit botten och svart text. För att det är svårläst, det är inte alls lika bekvämt. Och sen på en liten skärm så kommer det här blurra ihop väldigt, väldigt mycket. För att svart är egentligen bara att pixlarna är släckta. Det här som gäller ju också på en projektor. Bara ta mitt ord för det. Undvik vit botten eller ljusa bottnar i era presentationer. För det är dåligt på så många sätt. Sen, stora och tydliga rubriker och undvik löptext. Och absolut inte PowerPoint-mallar. Och det här, vi kommer att komma tillbaka till de här PowerPoint-mallarna. Och dessutom, hann ni läsa texten jag hade skrivit där förresten? Bara just det här med undvik löptext. Alltså ett sånt där textblock. Det må vara världens bästa citat. Men det är inte rätt tillfälle att sitta och läsa på skärmen. Använd din presentation till det den är bra till. Talarstöd med att visualisera det du vill säga. Om det, i det här fallet, sån där textblock. Ni orkar ju inte ens. Jag är jättesäker på att ni bara, varför ska jag läsa det där? Anyhow. Vi går vidare. Jag ska bara kolla rätt så här. Aha! Det gäller att hålla reda. Öva sina slides. Men det här är första gången jag gör det. Så jag är en dålig presentatör. Men det är därför jag är en bra producent. Aha! Starten, längden, slutet. Vi är på punkt 2. Och det här var ju roligt då. Som repetera din presentation så att du vet att du kan hålla tiden. Japp, det borde jag ha gjort. Men det här, ja. Start och slutbild, både i din presentation och för hela sändningen. Japp. Var i god tid till sändningen så att du hinner i lugn och ro kolla igenom din presentation innan sändningen startar. Det är inte bara vad du berättar, utan också hur du berättar. Hur du upplevs när du berättar.
Apropå, när jag stod och läste innan Nil nu, kändes det som att det var liksom bra presentationsteknik? Gillade ni det? Tyckte det var roligt? Nej, så gör inte det. Håll er till berättelsen, prata till tittaren. Ja men ni har ju dem framför ögonen här. Connecta! Gör det video är bra till liksom. Använd video till den är bra till. Men bara för att understryka, vi tar sista punkten. Det är som med vilken annan lektion som helst. Så tittaren kommer bara komma ihåg det första och sista du säger. Så börja med det viktigaste och avsluta med det näst viktigaste. Ja. Det, alltså, det är ju så. Det är ju också varför de här 18 minuterna i TED Talks-modellen är så viktigt. Längre än det så bara korvstoppar vi och folk tar inte till sig. Så liksom så här, short and snappy. Men snuttifiering är också ett problem, så dra inte ut på det, liksom så här, komprimera inte för mycket, för då tappar du din berättelse och din möjlighet att engagera din publik. Starten, längden, slutet, del 2. Okej, det här är egentligen bara, när ni gör körschemat för er sändning, jag menar, dela upp den i block, och liksom också det här att, ja men, jag tycker ju att aldrig mer än 2 poänger, så första och sista är det. Så i det här fallet har jag exemplifierat och lagt in 3. Då skulle jag lägga in det jag tycker är minst viktigt på andra platsen. Och börja med det jag tycker är absolut viktigast. Det som ska fånga folks uppmärksamhet och driva vidare till the conclusion, som är min sista då föreläsning. Men det är väldigt lätt att glömma bort de här utrymmena emellan. Alltså som till exempel de här blåa fälten. Det är ju intro, presentationer, Q&A, mellansnack. Och det här är väldigt viktigt just för att försöka få tittaren, mottagaren, att liksom vakna till. Så att kan du byta tempo, ändra, liksom så här, få dem att reagera på någonting, så är det där du ska göra det. Start- och slutbilden, jätteviktigt. För det är också där, om den ligger i din presentation, så är det här liksom, då är ju halva jobbet gjort och du har dessutom snygg start, för så länge startbilden ligger uppe på presentationsdatorn, ja, då kommer liksom bildproducenten att sitta där bakom kameran och bara pass på, pass på, pass på, pass på och kör, klick. Och så fejdar man från startbilden till ja, en sån här bild. Så att man visar personerna att det här är människor på riktigt. Men poängen med att ha det här tänket redan från början när ni, vad heter det, gör ert körschema för livesändning, det är ju att ni får in de här tydliga blocken. Och det är ju liksom så här, om ni tänker de här gröna fälten, så kan vi liksom bara plocka ut dem från inspelningen av livesändningen och göra egna filmer av de smådelarna. Det är därför att ha det här uppstyckningen är så bra del. Och skulle det vara så att, jag menar, du inte hinner, du har ett större ämne än de här 18 minuterna tillåter. Ja, men gör då del 1, del 2, del 3. Men ändå så att du får in de här avbrotten emellan delarna. Och det gör ju att vi kan öka vårt digitala fotavtryck och sprida. Och framförallt det här, gör det lättillgängligare för vår tittare att få se just den delen de är intresserade av. För hur ofta åt du allt på smörgåsbordet? Jag vet att jag gör det väldigt sällan. Anywho, nu kommer vi till sista delen, del 3, ögonkontakt och kroppsspråk. Och det är faktiskt jävligt enkelt. Titta in i kameran, så tittar du in i ögonen och stå still, men ha ett levande kroppsspråk. Alltså, traditionell presentationsteknik har ju sagt till oss att vi ska ju använda vår scenyta. Men alltså, när jag tittar in i kameran nu så tittar jag in i dina ögon när du tittar på mig. Det ger ju dig chansen att avgöra, är jag på riktigt? Tror jag på det här själv? Har det här någon betydelse? Engagemang, passion, vad det nu må vara, liksom, man vill ha för känsla. Men att ha den kontakten med din tittare. Och som jag sa, jag har min referensskärm precis under kameran där jag kan se vad jag klipper mellan och se att det här funkar. Om jag bara tittar på den istället, och nu pratar vi om, det är inte ens 2 decimeter mellan att jag tittar på mig själv eller att jag tittar in i kameran på dig. Ännu värre jag blir här. Jag känns ju jävligt som att jag söker kontakt med er nu. Så, framåtlutad, sök ögonkontakt med din tittare. Och sen är det att, jag menar, igen en skillnad mellan traditionell presentationsteknik och det här vi gör för webben. Det här är ju one to one. Jag pratar ju till dig när du tittar på den här nu. Det är inte ni eller
ni i samlingen här i mina... Utan jag pratar ju till dig. Det är du i min publik nu. Så det är one to one. Det är inte one to many. Distributionsplattformen ger oss möjligheten att skala upp det här så att det blir one to many. Men i mitt tilltal här och nu så är det ju till dig. Och det är ju liksom så här, plantera fötterna, titta in i kameran, ha ett levande, aktivt kroppsspråk så att du ser ut som en... Att, ja, men du tycker det här är roligt. Ja, men okej. Har du inte ett levande kroppsspråk i vanliga fall så ska du ju inte fejka det, för då kommer det bara bli konstigt. Men ta ett djupt andetag och var inte rädd för kameran. Det är lite, man får öva upp det, det är något av en vanesak och man måste lära sig stå ut med och höra sig själv inspelad och se sig själv. För att det är inte riktigt samma grej som när man tittar sig själv i spegeln om morgonen. Så att inget unikt, alla har den upplevelsen. Så, vi tar, summerar. Så kort och gott, presentationsformatet, tänk på widescreen, vit text på svart botten, undvik löptext och ha tydliga, korta rubriker, akta dig för PowerPoint-mallar. Oh, det glömde jag! Haha, ja, tillbaka till mig. Varför PowerPoint-mallar är ett sånt problem, då ska vi hoppa tillbaka till det här körschemat här. Alltså i en dröm, tänk er, jag har tre talare som kommer med sina presentationer och så har alla tre använt PowerPoint-mallar och så ska jag försöka sätta ihop de här till en presentation, en lång presentation. För att jag vill ju att det här ska gå ut live, det här ska ju vara en livesändning. Så att jag vill ju inte slösa bort, vad heter det, en minut på att byta dator eller liksom så här hålla på och fippla mellan PowerPoints, utan jag vill ju bara att det klick framåt, klick framåt, klick framåt. Så, vems PowerPoint-mall ska vi använda den här veckan? För det är när man cut and pastar från ett PowerPoint-dokument till ett annat, då följer mallen med. Och PowerPoint är så korkad så att den skriver över. Så när jag sätter in en ny, då kommer hela dokumentet skrivas över med den mallen. Och det är skitmycket jobb att gå in och välja nya mallar. Så don't do it. Alltså det är så mycket lättare att bara inte använda PowerPoint-mallar. Keynote är lite smartare, den gör inte det här. Men det är ju ett problem då när vi ska försöka sätta ihop Keynote-dokument och PowerPoint-dokument. Ah! Så mycket frustration i det här. Jag ska bara hoppa tillbaka till summeringen. Så, om möjligt, undvik PowerPoint-mallar. Det är verkligen, åh vad jag kan fucka upp saker. Jag blev alltså så här, jag fick lite ångest bara att prata om det. Starten längre slutet. Startbild och slutbild. Folk kommer bara ihåg det första och sista du berättade. Det här, så ja, använd verkligen kapitalet av din start- och slutbild. Tänk efter lite grann. Hur kan jag få beröra mina tittare bara tack vare att start- och slutbilden berättar någonting mer än bara rubriken och deltagarna? Det här, dessutom, är en livesändning så kanske vi måste vänta in. Så jag brukar till exempel starta livesändningen 5 minuter innan utsatt tid för att den ska ligga igång när publiken kommer dit. Eller 5 minuter kanske det är, men 1 minut innan utsatt tid i alla fall. Och det här har väldigt mycket, eftersom det finns latency, alltså fördröjning. Det tar ju tid för signalen att gå över internet från punkt A till punkt B. Även om det går med ljusets hastighet så är det en jävla massa saker på vägen som inte har ljusets hastighet. Som till exempel streamingservrar, webbservrar och så vidare och så vidare. Så att det tar en dålig dag till exempel med YouTube, då kan det vara 45 sekunders fördröjning. Så att jag startar 20.00. Men den går igång 20.01. Jag tycker det är störigt. Det är en sån här liten grej som man ska ta hem. Så jag startar heller 1 minut innan så att sändningen ligger igång på utsatt tid. Och sen går ljudet igång och då hör också de tittarna som att åh, nu har de börjat, nu måste jag koncentrera mig. Nej, förhoppningsvis. Nu undrar jag ju hur lång, det här, eftersom det här är mitt rep då, så undrar jag ju hur lång den här presentationen blev. För att den ska inte vara längre än 18 minuter. Jag måste bara smita fram och titta på hur länge min inspelning gått. Den har gått 19 minuter. Stygg Björn, stygg! Måste tajta till det här nästa gång. Och det är, TED Talks har verkligen understryker det här att och, kognitivt så efter 18 minuter så slutar vi lyssna. Vi behöver en reset, vi behöver vakna till på något sätt för att, liksom så här att faktiskt ta till oss information. Så 18 minuter är en magisk gräns, efter det så är det bara för långt. Att du ska lära dig, ta till dig någonting. Men det är ingenting som hindrar att hela lektions- eller dagen, seminariet, sändningen kan ju vara längre. Men vi behöver delar, vi behöver liksom få folk att rycka till, vakna till, liksom sträcka på sig igen.
Det kan ju vara att man byter talare till exempel, eller man har en filmbild eller en Q&A eller mellan. Och det är det som är så häftigt med det här med livesändningen. Vi kan vara interaktiva. Att säga till tittarna som sitter där att ja, efter min talare A:s presentation här, så kommer vi ha en liten Q&A-stund. Så tänk efter, hittar ni någonting, vi kommer gå igenom chatten. Så bara skriv era frågor direkt i chatten, så kommer vi gå tillbaka igenom dem i Q&A-delen. Till exempel. Repetera din presentation så att du kan den. Det är ett väldigt enkelt sätt att liksom ge ett professionellt intryck. Håller du inte tiden så är det liksom enklaste sättet att berätta för din publik att you're fucked up. Du kan inte ens hålla tiden. Varför ska jag lyssna på dig på viktigare saker? Som till exempel den här som just har dragit över 2 minuter. Ögonlekamen. Titta in i kameran. För att när man står så här, som till exempel det här med att jag just nu är bildprodd och presentatör, gjorde att jag glömde bort att jag ligger inte alls på presentationsbilden som jag skulle, utan jag stod ju här och läste in en till. Så, titta in i kameran, så tittar du ögonen inte här. Stå still. Det här med zombies, vi kan ta det när vi ses. Så, det var det. Om jag vet det skiter i summeringen så hade jag nog hållit tiden. Anyway, vi syns på fredag. Jag tänker inte göra om den här, även fast jag fuckade upp så mycket, för att det är bara en demo och att ni ska få känsla och ni ska veta vad ni ska göra på fredag. Så på förmiddagen kommer jag och troligtvis Max och bygga studion, repetera för att få in förutsättningarna för när ni, presentatörerna, kommer till studion då klockan 13. Eller efter lunch i alla fall. Ni får kolla med Pernilla om de exakta tiderna. Då är studion klar. Allting ska funka. Och ni ska börja repetera på er livesändning. Och då vill jag ju att ni har med er era presentationer. Så vi kan lägga in dem på den dedikerade presentationsdatorn. Gärna i PowerPoint eller Keynote. Det funkar både och. Och att vi kan sätta ihop dem till en lång presentation. Även om att ni har delat upp era presentationer i delar. Så att ni byter mellan er. Och därmed kommer att kunna liksom så här växelvis framryckning. Men ni måste bestämma er för vem ska vara ciceronen. Vem är det som är när sändningen startar som kommer in och säger hej och välkomna. Mitt namn är X. Y här kommer att göra första presentationen. Varsågod Y. Och likadant på slutet då. Så kommer X att säga tack för att ni tittar. Vad otroligt roligt att ha er här. Och jag hoppas att jag ser er nästa gång igen. Peace out.